I lopp nummer två har Staldenko Make a Dream HC som vann sin debut på Åby. Hur har det varit efteråt? Jättebra, han har tränat på som vanligt och känns mjuk och smidig inför den här uppgiften. Autostart då, hur känner du kring det? Det verkar bra, vi har provat och kört bakom bilen hemma på gården och så gick han bakom bilen här för några minuter sedan och såg väldigt rapp och fin ut. Hur högt håller du den här hästen? Ja, men det är väldigt tidigt i karriären, men det absolut har det varit en häst som man varit intresserad av att få ut i start och se vad han går för, men det ser intressant ut. I lopp åtta så har ni tre Denkos Benito Solvato på Renda LB. Det är en häst man känner igen ordentligt om man sitter i stammen. Mycket bokstäver inledningsvis. Ja, det är ju ett litet bokstavsbarn om man får säga så. Han besitter bra kapacitet men är lite valpig och ofokuserad bitvis. Andra starten i karriären så hoppar han bort segern 400 kvar och sist så kastar han in handduken 800 och svarar med en galopp. Och, ja, det är väl orutinen som spelar ut sin roll. Så det vi tar med oss från ditt ställe idag, alltså bra bitprovstart på Make a Dream HC. Precis.